Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till kanalen Mustaschic. Det är jag som är Danneboy. Vi kör vidare på lite Kirby and the Forgotten Land här på kanalen. Och jag är taggad. Jag är taggad på att se vad som händer. Faktum är att det just kommer ett kolosseum här. Och vi är sugna på ett battle som vi sen kommer att glömma. Wow, välkommen till museet, eller snarare kolosseumet. Och här, om vi då klarar av 6 stycken battles utan att dö antar jag. Så får vi first time rewarden till Blueprint. Och så får vi lite pengar och en sån där grej. Så det tänker vi köra. Ja, du är välkommen. Du är med i Meta Knight Cup. Det är intensivt kan jag säga. Gå in där. Det är tuffa battles. Så kör på. Jag kör utan power-up tänker jag. Och vi gör våran grej. Jag tänker att... Eller gör jag det? Här finns det till och med heals. Det var ju råschysst att få det här inne. Vill man ha en power-up? Vill man slåss med... Men vi kan pröva bomb. Varför inte? Bomb power! Pew! Oh god, det är du! Hör du? That's right! Ah, jag flyr. Jag flyr lite grann, men det är fine. Oh god! Jag är rädd! Jag är rädd, sa jag! Respektera min rädsla! Respektera min rädsla! Oh nej! Oh god! Hon är arg! Oh god! Oh god! Det är fine. Oh god! Oh god! Jag är rädd! Det är fine. Det är fine, tror jag. Oh god! Ah! Håll mig borta! Håll borta med mig! Oh god! Så himla fegt hjärtat att flyga iväg, måste jag säga. Men det är fine! Det är fine. Det var värt att jag köpte ett item nu precis innan också. Man kanske får hila upp också. Det får man. Okej. Okay. Det får man välja här. Men vi kanske kör Big Butta Sword. Let's go. All right. Vi chattar. Vi gör våran grej. Wild Edge! Oh god. En svärdstrid. Vem har bäst svärd? Det är jag. That's right. Wow! Bruh. Oh, okej. Okay. Åh nej, dubbeltrubbel. Oh no. Ah! No! No! Ow! Det är lugnt. Ah, där har vi den. Där har vi den. Inga bekymmer. Ger, sa jag. Come at me, bro. Come at me, bro. Ah, det gick ju råbra. Bort med den. Vi tar en heal. Vi skjuter. Vi tar skjuta den. Så vi ser här. Four more och så har vi next någonting. Jag vet inte vad man ser. Det verkar vara två stycken i alla fall. Så pistol kanske inte var så bra val då. Men det löser sig. Wow, det var jättedåligt val. Eller var det? Okej. Åh nej. Där, jag kom igen. Satsa på att köra. Come on. Va? Måste jag skjuta igen? Okej. Okay. Ja. Bonkers! Åh nej, bonkers! Ah! Nej. Åh. Bonkers? Det är lugnt, bonkers. Chilla, bonkers. Oh god, nej. Chilla, bonkers. Okej, bra. Woo! Let's go! Bonkers! Ja, det var bort med dig. Drop ability. Bonkers! Tog hans kraft, det var bra, men... Över heal. Jag tar en liten heal.
Yeah! Ooh, vi tar den här nu. Vi byter emellan lite grann. Varför inte? Får vi snöra lite grann på fienderna. Det här går ju ändå ganska bra. Jag tycker det går bra. Ahaha! Hur är det? Au. Det är fine. Det är fine. Det är lugnt. Vi ska kasta båda två. Och sen står de där och bara nöter en stund. Och sen... Bonk! Oh. Ursäkta! Där är... Hör du, grabb? Kul, man ser en kommentator som skriker. Som skriker ut massa grejer också, men... Men jag inte hinner med och se vad den säger. Det är fine. Där har vi det. Kom igen. Bonk! Ah! Fine. Bomp, bomp. Come on. Oh god. Där var den. Inga bekymmer. Inga bekymmer. Osurashu. Meta Knight. Då tar jag... jag vill inte ha tidsgrejen. Den känns ju jättejobbig. Så vi kör utan den. Är det gorillan? Okej. Okay. Stor gorillad. All right. Oh god. Hör du? Ah! Fine. Oh god. Whoa. Oh no! No! No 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 no! Ursäkta mig. Ursäkta mig, min herre. Ursäkta mig, min herre. Oh god. Min herre! Min herre! Ow! Mina powers! Ow! Hör du? Åh, det är så mycket starkare. Egentligen. Det är så mycket starkare att bara chatta med den här. Yeah! Let's go! Ah, gorilla. Snyggt. Har vi... Oh. Okej, vad är det här nu då? Oh. Oh. Fick vi the cash. Och sen nu är det Meta Knight. Oh, spännande. Meta Knight. Kommer jag klara det? Vi får se. Grab it. Oh. Oh. Oh my god. Meta Knight. Ding. Awesome. Let's go. The Lone Swordsman, Meta Knight. Du. Ha! Hopp! Hopp! Inga problem. Hör du? Meta Knight. Ha. Kom an. Ha. That's right. Vad ska du göra? Hup. Ha! That's right! Oh, jag tror inte jag har träffat mig. Vilken tur jag har haft. Okej. Okay. Ja, men jag ställer mig här. Det känns säkrare. Ah. Kom an! Oh god. Ah! Nu träffar han mig. Hör du? Kom an! Åh nej. Ah! Au. Aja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 j. Hör du? Kom an. Ha! Jag tror inte man kommer åt mig här. Kom an. Yeah, let's go!
Meta Knight, arg. Åh, oh, jag har aldrig sett utan hjälm förut. Jag vet inte varför jag förväntade mig att han skulle ha ett annat sorts ansikte. Han har bara två ögon. Åh, oh, Meta, åh, oh, duktig du var. Åh, oh, Kirby, vad bra du var, nytt rekord. Åh, oh. Tack. 6 minuter, inga bekymmer. Åh, oh, grattis, nu får du en reward. 500 star coins. En rare stone, tack så mycket. Och Meta Knight Sword Blueprint. Oh, en annan blueprint till svärdet. Wow. Finns det några fler versioner nu då? Eller finns det... Det är fortfarande bara samma. Okej, okay, men om jag byter då till... Jag kan delete the record. Varför skulle jag vilja göra det? Man kan köra... First time clear. Men det räknas inte in då. Står inte att jag har claimat den då? Varför står inte det för? Mm. Oh. Hemlig kod? Nej. Ingen hemlig kod? Hej. Ja. Oh. Okej okay, då. Det är fine. Jag ska se här. Vart har vi här inne? Det blir bra. Jag vill se. Vadå? Kan vi få min blueprint i den? Kolla här. Va? Meta Knight blueprint i svärdet. Det är ju ascoolt. Kolla. Lägg in den där. Kostar säkert jättemycket att göra. Hur mycket kostar det? Den är lite mindre power, men den är mer, väldigt mycket mer rapid. Den kostar ganska mycket, men det gör vi. Därför ska vi göra den. Den gör vi. Ja, visst, absolut. Åh, oh, let's go! No way! Coolt. Wow! Åh, oh, nice ju. Hello, Mr. Sandbag. I'm sorry, Mr. Sandbag. Wow. Åh, oh, ska vi ha små vingar på ryggen också. Very cute. Asgulligt. Yeah. Vi ska gå. Jag måste göra den här också. Jag måste göra den här. Jag måste göra det. Vin. Ta en sån. Jag får fan dig. En blipper. En till. En tub of popcorn. A solar panel switch. Light bulb mouth Kirby. Order of takoyaki. Oh. Mat. Nice. Chocolate bar. Ja, yeah, en till. Det är kul när den är helt ny så här. Oh, wild bonkers. Very cool. Very cool. Det är nog ganska många. Vad har jag i min collection? I volym 1 så har jag... Det är bara 12 jag inte har i volym 1. Men i volym 2 så här är det jättemånga jag tar. Awesome. Awesome. Eller nice faktiskt. I like it a lot. Men vi hinner göra en bana också. Vi går in och kollar på vad det finns. Jag tror det finns några utmaningar i det här stället som vi inte har kikat på så mycket. För vi har ju väl öppnat en ny värld. Men gjorde vi allting... Gjorde vi alla utmaningar här? Jag kommer inte ihåg att vi... Search. Oh! Har vi gjort allting här? Kan man se det i... Ja, just det. Jag ska göra lite... Jag måste streama och gå igenom alla banorna. För jag har tagit alla saker. Så det är värt att göra definitivt. Men då hinner vi gå till... Då går vi till nya världen och gör en bana här då. Det blir asbra. Winter Horns. Okej. Okay, 3 hemliga uppdrag. Save 4 stycken Bottle Dees. Och clear the stage. Jag misstänker att det kanske är en snögubbe vi kan förstöra. Ska vi gissa på det? Åh, oh, är det London? Ha! Kanske ska jag säga vad banan vad hette. Jag tänkte nu på det. Man såg Big Ben i alla fall. Så att det live var det. Ursäkta mig. Jag ska bara kolla. Ska kolla runt här lite igen. Inga. Okej. Okay. Mm. Det här är definitivt en sån där bana. Men det kan bara vara en hemlighet någonstans. Som man bara missar eller som helst. Ursäkta mig. Så här är det. Förmodligen så kommer du hinta om jag ska skjuta på någonting. Men jag tar bort det ändå. Förstör den här. Kolla nu. Åh, oh, det var en grej! Åh, oh, 4 stycken snow sculptures. Okej. Okay. Jag vill ha kvar mitt svärd nästan faktiskt. Ice cream. Är det målsökande snöbollar? Bra på den.
Du, kan du inte? Oh, snälla, låt mig vara fred. Au! No! Bruh! Oh, Jesus, vad panik jag fick tvärt. Vad jobbiga. Ursäkta, bej. Ursäkta, bej. Så är jag bra. Kolla här. Oho! Kapsel! Vet du nu om det där är grön eller gul? Spelar den roll? Kommer det vara olika för dem i när man hittar dem? Oh. Jag märkte en grej nu att när man inte har fullt liv, då skjuter man inte längre. Så de kör Zelda styles på det. Ursäkta mig, ursäkta mig. Au. Oh, mouthful. Let's go. Jag funderar på om man vill man ska hoppa ner här. Kan man... Det är mark där nere, det skrämmer mig jättemycket. Au. Skjut. Oho! Bonk, bonk. Yeah! Där, nu är en grön. Man står, det är olika alltså. För det första var en gul. Men sen så vet inte jag om det är en grej som... För jag hade en teori förut om att det alltid var... När man fick dem här i världen så är de alltid en ny. Men jag tror inte det stämmer. Jag tror att det är bara påhitt i min egen teori som inte stämmer. Mitt eget påhitt. Yay, yay! Så dumt. Kan aldrig inte vänja mig med hur dumt det ser ut det här, men jag gillar det. Upp! Yeah! Inga snögubbar än, så vi var försiktiga. Eller vi såg en i början, men inga sen efter det. Så vi får hålla ögonen öppna. Ursäkta, min herre. Oh, let's go. Sorry, bro. Nah. Den där bara. Det är fine. Det är fine. Oh. Sorry, bro. Förmodligen vill man ska använda. Egentligen borde vi vara bättre på det. För det är som att de alltid säger... Oh. Au. De säger ju alltid bara, här är en grej. Typ. En kraft. Typ, använd den. Det är liksom alltid en grej, egentligen. Men jag gillar den nya svärkraften. Tycker jag var cool. Vet du vad? Jag lyssnar på mitt hjärta. Jag lyssnar på mitt hjärta. Oh, lyssna på mitt hjärta, indeed. Ah. Ja, men det är väl bra. Jag tänker mig att de har väl gjort så att man... au. Att man får liksom ändå den kraften vid tillfället som man... Okej, okay, och så... Nej. Nej! Ah, jag trodde jag hade... Okej, okay, jag trodde jag skulle komma upp igen. Jag så här, och så... Oops. Yeah! Awesome! Let's go! Jag fick till panik där när det stängs igen. Jag bara, nej, vad ska jag om? Det är lugnt. Bonk! Yeah! Save the hidden waddledies! Ooh. Lite pengar på min ära. Ge mig det. Ge mig det. Ge mig det. Yeet! Ha! Yeet! Tjena! Men på samma sätt som den andra tänker jag så här, då vill du att jag ska ha eld. Tänker jag nu. Ja! Ah! Ursäkta mig. Right. Fine. Ah! Ah! Där vill de ens skjuta, jag såg min sand. Yeah! Woo, awesome! Snyggt. Jag fick, återigen, lite så här stress. Kan jag gå upp här? Nej, jag tror inte det. Jag kanske kan, men det ger mig inte så mycket. Det är fine. Så. Yeah! Yeah! Very cool!
nu ska vi bli en, ska vi bli en sån igen, okej. Okay. Oh god. Ska man varför det känns som att okej. Okay. Så himla konstigt ibland. Det känns som att man missar en stor grej när man använder de här, för det är sällan man ska göra så mycket med dem liksom. Follower. Åh! Vi är nära. Au. Jag vet inte varför jag trodde den skulle kunna rulla bort från mig, men all right. Ursäkta mig. Upp. Kolla här! Där ser vi en hemlig dörr. Bak, definitivt en vägg som går att krossa här. Bara vi en till power så. Åh, måste ha bombkraften kanske. No! Kolla, jag förstör den här. Flop. Whoops. Whoopsie doopsie. Det är en av de bombgubbar där uppe. Vi får gå och hämta dem, tänker jag. Eller så går man bara ner här med den här. Okej. Okay. Ja, men då så. Varför spawnar den nya för? Vad dealer med det? Au! Oh god. Kolla här. Och så är det perfekt form. Yeah. Kolla. Hitta alla. Nice. Så vi jobbar. Hitta allihop. Fånga allihop. Yes. Nähä. What? Så konstigt ibland med Kirby. Han kan flyga oändligt, men inte oändligt högt alltid. Det är fine. It's all good. Det var en till... Visst var det en till... Oops. En till snögubbe någonstans kanske. Okej, okay, ingenting här. Ursäkta mig. Upp. Au. Ursäkta mig. Var det sista snögubben? Eller tog jag den? Jag flyger över här. Kolla nu. Jag flygde Big Ben. Jag tror det är en grej. Åh! Reese Clock Tower! Det var en grej! Ingen snögubbe å andra sidan. Åh. Jag vill byta snögubben. Eller gjorde det? Jag vet inte. No! Vi hoppar in. Det är fine. Det där var en hemlighet som man kan bara... Åh, no. Då är jag inte lyckats med heller. Destroy folk. Kan jag komma fram? Jag gjorde det. Bra. Find the side alley. Ooh. Okej. Okay. Det var en bra hemlighet. Åh! Oh! Elevale mall sign. Yeah! Blooming flowers! Light ring! Very cool. Very cool! Får vi... Har jag tillräckligt många för att det ska bli en ny kompis? Eller nytt hus i stan, kanske? Jag får vara ganska nära på en sån. Vi får nästan föra kolla. Bing, bing, blong, bing, bing, blong. 8 av 10 är inte dåligt för sången. Challenge. All right. Waddle Town, yes. Jag vill kolla, för jag vet inte hur många hade jag. Och det var typ... Jag ska säga. Jag har 143. Men det verkar... Är det klart där kanske? Åh, nej, det är nära. Det är två ifrån. No! Så nära. Rackarns. Ja, men det är fine. Det är fine. Jag tror... Vi gör så här. Vi avslutar den här episoden här. Jag tänker att vi ska äta en Kirby-burgare. Och så ses vi i nästa avsnitt. Det kommer bli awesome. I nästa avsnitt då kanske blir klart nästa dag. Eller det kommer ju bli klart med till hus i alla fall. Så det blir epic.
Tack för att ni tittat. Nästa gång, det är jag som Danno. Hej då!